Så den här videon är på svenska. Välkommen till en svensk video. Idag tänkte jag prata om, hur säger jag det här? Ibland kommer man till en situation när man inte orkar mer. Och det här är med alla människor i världen. Även den starkaste människan i världen kan komma till en viss plats i deras liv när man bara vill ge upp. När man bara inte orkar mer, du vet. Man önskar att man bara gav upp, men man gör ju inte det. Man fortsätter. Och förhoppningsvis blir det bättre. Och för alla människor blir det inte bättre. För vissa blir det sämre. För vissa blir det bättre. Och allt tror jag handlar om vår mentalitet. I Sverige har vi en väldigt speciell mentalitet jämfört med många andra länder. Och den kan vara väldigt negativ ibland. Så svensk mentalitet är inte den bästa. Nu är det här från fall till fall, person till person, såklart. Men om jag kollar från min egna perspektiv, från mina egna ögon och statistiken i hur Sverige ser ut och hur vi pratar med varandra. Hur vi hanterar världssituationer. Hur vi hanterar problem i våra liv. Hur vi hanterar våra liv. Allt sånt är väldigt strukturerat i Sverige. Det är inte så mycket känsla i Sverige. Det är inte så mycket gemenskap i Sverige. Den största gemenskapen som finns i Sverige som ett land, det är mellan vänner eller familj. Jag tycker inte att Sverige har en direkt gemenskap av att Sverige är Sverige och som ett land där vi är starka tillsammans. Det har jag aldrig riktigt sett i Sverige någonsin. Och jag vet att vi är mycket blandat i Sverige och jag älskar Sverige med det. Jag faktiskt tycker att det är det bästa som finns med Sverige. Är den här diversiteten och blandningen. Och det är så vackert. Jag tycker bara det är så vackert. Men det är synd att vi inte har den här kärleken. Att vi inte har den här gemenskapen. Om vi tittar på andra länder, till exempel Amerika. Eller vi tar det som ett exempel. För att det är det enklaste exemplet. Och vi kan också se att det är många olika blandningar i Amerika. Men grejen där är ju att de ser sig själva som amerikanska. De ser sig själva som det här frihetslandet. Om att man får uttrycka sina åsikter och freedom of speech. Och det har vi ju lite i Sverige också. Jag tycker att i Sverige så är många svenskar rätt öppna med deras åsikter. Och vi har inga problem att diskutera med varandra. I Sverige är inte alla människor då, såklart. Men många i Sverige är väldigt intellektuella. Vi har bra utbildning i Sverige. Vilket betyder att många i Sverige är utbildade. Vilket betyder att vi använder vår hjärna. Men jag tror att Sverige använder sin hjärna lite för mycket. Vi har använt hjärnan för mycket. Vi har inte använt hjärtat. Det var en av anledningarna till varför jag flyttade ifrån Sverige. Är för att Sverige leds av hjärnan. Det leds av hjärnan. När jag ändå pratar om Sverige och Sveriges mentalitet så kan jag också prata om corona. Eftersom det är något som händer fortfarande. Här har vi ett väldigt enkelt och väldigt synligt sätt på Sveriges mentalitet och hur vi hanterar rädsla. Hur vi är kontrollerade av media. Hur vi också är kontrollerade av staten, av myndigheterna. Och det är ju där det är fel, tyvärr. Att vi blint litar på att myndigheterna eller att staten vill det bästa för oss. Att vi blint litar på läkare som skriver ut mediciner när du har varit med läkaren i 10 minuter och personen vet typ inte ens. Förstår du? Och vi litar blint på att staten ska ta hand om oss och vi ska få bra jobb och äldreboende och vi ska känna oss trygga när vi går ut på gatan. Blint har Sverige litat på att människor kommer få pension, att Sverige kommer ha sin ekonomiska stadighet, att det finns en lösning. Blint har vi litat på att det inte ska bli upprop, att det inte ska bli revolution. Jag tror att allt det här håller på att ändras och det har bubblat under
Det har bubblat under vattnet, om man säger så. Och jag tror att det är många unga människor som kommer börja med det här. Och det kommer starta väldigt mycket i Sverige. Det kanske startar protester, det kanske startar uppror. Och om det här händer så vill jag säga att lösningen är inte våld. Utan om vi tar till våld så kommer det bara bli värre. För att då kommer staten, då kommer polisen och då kommer myndigheterna att göra sina regler ännu strängare. Vilket också gör att många människor i Sverige känner sig instängda i själen, i hjärtat. För att det är inte så man hanterar en mänsklighet. En människa är inte meningen att jobba iväg sitt liv. En människa är inte meningen att leva i kapitalism eller att leva i materialism. Göra alla de här grejerna som en bra svensk medborgare ska göra. En bra medborgare. Men grejen är, hur mycket har myndigheten gett till dig? Nu är det här olika beroende på vem du är och vilket liv du har levt. Så vissa har det jättebra och får jättemycket och bra hjälp av myndigheterna. Men sen har vi de som inte får det. Och det är oftast det här som inte vi ser i Sverige. Det är undangömt för att det är fult att kolla på. Jag pratar om hemlöshet. Jag pratar om beroenden. Jag pratar om våld i hemmet eller våld utanför hemmet. Jag pratar om våldtäkter. Jag pratar om diskrimineringar mot kön eller sexuell läggning eller hudfärg. Alla de här sakerna kommer börja komma upp i Sverige. Mer och mer. Och ju mindre vi dealar med det, eller myndigheterna om jag ska vara ärlig, desto värre kommer det bli. Och grejen med Sverige, tyvärr, är att det är ett krig mellan människorna och myndigheterna i världen. Det här är inte bara i USA, det här kommer hända i Sverige också, det kommer hända i nästan alla länder. Det betyder att om vi ser varandra som vi versus dem, även myndigheterna. För vilka är det som äger myndigheterna? Eller vilka är det som kontrollerar myndigheterna? Det är människor. Eller businessmen. Men det ska vara människor som egentligen borde ta hand om myndigheterna och inte de som ser profit i allting, eller hur? Så det som vi måste göra, och ärligt talat, för att Sverige ens ska fortsätta vara ett land som är bra, är att vi måste börja visa att alla är värda lika mycket. Den personen som tiggaren på gatan är exakt lika mycket värd som du. Det är så många fördomar i Sverige. Och så gör man någonting åt problemen istället. För att skjuta det under mattan. Istället för att damma det under mattan hela tiden. Psykiatrin i Sverige behöver förbättring. Äldrevården i Sverige behöver förbättring. Skolan i Sverige behöver förbättring. Det är så många saker i Sverige som håller på att gå under i mina ögon. Och det går bara neråt. Jag har inte bott i Sverige på 6 år. Och jag kommer aldrig flytta tillbaka till Sverige. Inte när det fortsätter gå neråt. Varför skulle jag vilja bo i ett land där det bara går neråt? Där folk bara tänker på pengar och status och jobb och bil och iPhone-modell eller modekläder. Eller, nu vet jag att det här inte är alla. Jag vet. Jag generaliserar jättemycket. Men att hitta själen igen. Följa hjärtat igen. Connecta till gamla traditioner som vi har i Sverige. Sverige har väldigt sjuka traditioner. Vikingatiden kopplas till ritualer, kopplas till spiritualitet, religion. Vi har kyrkan. Vad gör den egentligen? Varför? Allt är korrupt. Det är så mycket som många människor bara vänder blicken till och säger nej, men vad kan jag göra? Ja, du kan göra rätt mycket faktiskt. Speciellt i ditt egna liv, och det är en chain reaction, det är en kedjereaktion. När du gör något så gör någon annan något. Kanske inte direkt, kanske tar ett tag innan det klickar. Men det var allt jag ville säga med den här videon. Korta videor, svenska korta videos. Välkommen till den idén. Ha en väldigt fin dag och ta hand om dig.